videon som ni ser, det kommer bli en extremt full bakgrund. För jag håller på att förbereda för mina Halloween-videos. Så det är därför det ser ut så här. Men i den här videon så hade jag tänkt att spela in en 100 lager för att det varit jättepopulärt. Men nu så har typ alla slutat göra det. För typ några veckor sedan var senaste jag såg. Så jag har inte sett någon mer. Jag tänkte först köra 100 lager peruker. Men jag har ju 13 peruker. Jag har inte 100 och jag skulle aldrig få på mig mer än 4 peruker. För alltså det går ju inte liksom riktigt att köra så. Och jag hade då tänkt att köra med diadem, men jag har inte 100 diadem eller sånt. Eller inte diadem, men typ håraccessoarer tänkte jag köra. Och jag tror inte jag har 100 håraccessoarer, men jag tänkte köra så långt som jag kommer. Och så mycket som jag får på mig. Okej, men jag tänker att vi börjar med en gång. Ett. Jag kommer kolla väldigt mycket viewfinder i den här videon som ni vet. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Sju. Jag känner att jag borde satt kameran lite närmare så att jag kunde se vad jag gör. Åtta. Det börjar redan bli svårt. Men gud, var ska jag sätta det? 9. 10. Okej, vi kör lite på skvariant här. 11. 12. Men jag ska sätta så många som möjligt på huvudet. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. Jag höll på att knäcka det här diademet. Jag tror inte jag sätter det där. 30. Okej, jag får inte sätta på benen. Det är ju värsta fusket. Det är ju ännu mer fusk. Vi kör väl huvud och hals då. 32. 33. 34. 35. 30. Jag kan inte se så att jag inte sätter på någonting annat. 36. Oj då. 37. 38. Alltså jag är glad att jag inte slängt mina diadem som jag hade när jag var liten. Hallå, är jag på 37 nu? Eller är jag på 38? Jag tror jag är på 38. 39. 41. 42. 43. 44. Alltså de går inte över huvudet helt så jag måste sätta dem så här. 45. 46. 47. 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54. Alltså det är typ svårt att andas av alla de här diademen för de typ stryper mig halvt. 55, 56, alltså jag är ju typ bara halvvägs. 57. Alltså grejen är att jag börjar få slut på saker. 58. 58. Jag känner att min peruk kommer inte vara fin efter detta.
59. 60. Alltså gud, det är jättesvårt att andas när man böjer ner huvudet. 61 tror jag. 62. 63. 64. 65. 66. Och nu har jag typ slut på diadem och sånt. Men jag ska leta lite till. Hitta en till. 65. Okej, det här är alla diadem och håraccessoarer jag har. Och jag måste säga att jag blev väldigt snygg. Och jag kan säga att jag rekommenderar absolut inte att ha på sig så här många håraccessoarer. För det är väldigt obekvämt. Vänta, jag har några kepsar. 65. 66. 67. 68. Okej. Nu har jag på mig 68 håraccessoarer. Och det är inte lite. Alltså ser ni det här tornet? Det kommer inte brasa när som helst. Och det är absolut ingenting jag rekommenderar som sagt. Absolut inte. Ska vi se vad som händer om jag vänder mig. Okej, nej. Jag kommer sönder alla mina saker då. Hoppas ni gillar den här videon, så får ni en jättebra dag. Så ses vi nästa. Så får jag hoppas på att jag inte förstört min peruk och mina saker nu. Hejdå!